Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf, del 2. Stölden. Några månader efter begravningen avled generalens sondotter efter en kort tids sjukdom. Graven öppnades för att den lilla kistan skulle placeras bredvid generalens. Under jordfästningen viskade en och annan att det var väl synd att den där ringen skulle ligga där nere i jorden, när så många andra kunde ha nytta av den. En av bönderna i bygden, Bård Bårdsson, missunnade inte generalen sin ring. Bård var nöjd med sin gård och sitt liv och hade inget behov av mer guld. Han funderade på att påpeka för generalens son att de borde fylla igen graven samma dag, så att ingen öppnar kistan och tar ringen. Men han sa inget. Sonen skulle säkert bara tycka att han var löjlig. När han låg i sin säng på natten vände han och vred sig i sin oro. Bårds fru fick ingen ro att sova och undrade vad som stod på. Nu får du berätta vad du har på hjärtat, sa hon. Jag bara ligger här och funderar på om generalens grav står öppen över natten. Ska det göra att du inte får en blund i ögonen, suckade hon. Om det gör dig så orolig, så gå dit och se efter, så får du sova sen. Bård skyndade sig upp ur sängen, klädde på sig och gav sig av mot kyrkogården. När han gick ner för backen mot kyrkan hörde han någon komma springande bakom sig. Det var hans hustru. Kommer du för att se efter att jag inte knycker generalens ring? Frågade Bård. Det är klart att du inte skulle göra något så dumt, skrattade hustrun. Jag kom bara för att skydda dig mot spöken. Nu var det natt och även om det var sommar hade det hunnit bli riktigt mörkt. Bård och hans hustru gick in på kyrkogården och fram till graven. Den var inte igenfylld. Väldigt illa, anser jag, sa Bård. Vem som helst kan ju komma och bli frestad att begå brott. Ingen gör väl så mot en död person, sa frun. Nej, och ingen vågar väl hoppa ner i graven med risk för att inte lyckas ta sig upp. Jag såg att de hade ställt en stege här vid begravningen, men den har de väl plockat undan, sa frun. Det var det värsta. Stegen står kvar, sa Bård. Så slarviga de är, fnyste frun. Vi kanske borde flytta på stegen i alla fall. Nej, vi ska inte röra något alls tycker jag. Jag skulle lämna den om jag visste att generalen kunde skydda sina ägodelar, sa Bård. Du kan ju klättra ner i graven och se om han har någon makt, trots att han är död. Bård hade nog väntat på att få dessa ord från sin hustru. Det tog inte många sekunder innan han började klättra ner för stegen. Väl nere hörde han hur stegen knakade. Det var hustrun som klättrade efter honom. Jag kunde ju inte låta dig vara ensam här nere med den döde, förklarade hon. Jag tror inte att han är så farlig. Jag känner ingen kall hand som vill krama livet ur mig. Nej, generalen förstår väl att vi bara vill skydda honom, nickade hustrun. Det skulle ju vara en annan sak om vi hade försökt att öppna kistan. Bård gick fram och kände på kistlocket. Skruvarna satt väldigt lösa och gick lätt att vrida på. Det här är ju som gjort för tjuvar. När alla skruvarna var lossade lyfte Bård och hans hustru på kistlocket. De såg den gnistrande ringen och nu fanns det ingen möjlighet att hålla sig. Längtan efter skatten var för stor. De lossade ringen från generalens finger och la på locket. Därefter smög de under tystnad hemåt. Inte förrän de hade klättrat över kyrkogårdsmuren
vågade de öppna munnen. Det kanske var så att generalen ville ha det så här, sa hustrun. Ja, det tror jag knappast, sa Bård. Men han kunde ju inte hindra oss direkt. Jag tycker inte att vi har handlat orätt. Att ta från en död spelar ju inte så stor roll. Både Bård och hans fru kände sig stolta och lyckliga, och Bård planerade att åka till Norge och sälja ringen så fort han fick tillfälle. De tänkte att nu skulle det aldrig finnas något att oroa sig för mer i livet. Vad ljust det är, sa frun. Är det redan morgon? Nej, det kan inte vara solen redan. Det måste vara en eldsvåda, sa Bård. Är det inte... Bård avbröts av ett gallskrik från hustrun. Det är vårt hus som brinner! Generalen har satt eld på det som straff! Dagen efter upptäckte muraren som skulle mura igen graven att kistlocket låg snett och att skruvarna var lossade. När de lyfte på locket såg de att kungens ring inte satt på sin plats längre. Folk kunde inte begripa hur någon kunde stjäla kungens ring från den döde generalen. Och dessutom utan att lämna ett spår.